så välkommen till ny fucking motorvlogg typ. Idag ska vi köra till Mjölby och möta upp Pelga. Han med sin görgåa DBR 155. Då ska vi då köra lite typ på en typ en crossbana fast en olaglig crossbana kan säga som är typ hemmagjord i skogen. Så det blir lite nice. Hallå. Hallå. Ja, fan, du har inte bytt däcken alltså, vad i helvete. Nej, jag vet. Så jävla jaggigt. Ska vi dra till Huljö eller? Ja, det gör jag. Fan, det här är fint. Flintis. Ja. Hallå, ska vi lägga en hög i stan eller? Ja. Hallå, det kommer bil bakom. Bara så inte kör ut. Dominans på feeding så att säga. Crossbana fast hemmagjord typ på ett ställe här i Mjölby. En jävligt stor sandplätt. Thank you.
står typ sken i kuken på. Ja, fy fan vilken sand det har i ögonen. Ja. Nej, vi ska till Hulje. Ja, okej. Okay. Det är som någon kom upp till när jag tjuvade typ. Han var inte så tjuv, men han skulle se in blivit då. Och bara, hur lämpligt ska jag här? Då säger ni bara, ja, vi ska till Hulje. Och då är det lugnt. Liksom. Det är så det funkar här i... Här i Mjölö. Det är bara sett till Hulje, så är det lugnt. Här är det typ... Hinner du fint in och kör typ på Ica eller något? Du bara säger, om man frågar bara, du är olämplig, kör in i butiken och bara säger, ja men vi ska till Hulje liksom. Då kommer han säga, ja men ah, okej, det är lugnt. Så ni vet vad alltså. Woho! Kulla bulla. Där kunde man ju dött typ. Just by the way, jag har ju 17-14 fälgar på bilen. Stora hjulpaketet. Och jag kan säga jävligt mycket mer smooth att köra i skogen. Och i sand och skit också. Åh, oh, fy fan. Ja, du egentligen var inte nära att jag kraschade, men hans grej var typ att Eddie istället för att han skulle krascha och då var det så här bara... Oj, ett träd. Känner du när jag bara ögar av med ståhjul? Superior, fint, fint. Here we have Hulje. Jag har inte kört här sen jag hade mina småhjul. Trevligt att se hur kämparna känns jävligt bra än så länge. Jävlar, jag flög lite så här. Raggigt där. Hallå, kan inte du testa att flyga där? Nej, fy fan. Då tror jag dö. Problemos. Lägg upp det först då. Jävla mycket. Dimma! Så jävla nice! Så jävla nice backa alltså!
Ja, den där backen är fan nice. Vatten i skorna. Vill du? Vatten i skorna.